Här sitter du och Dima på semester. Du har kommit hit med familj, njuter, göttar lite med gurkvatten. Och men vad händer i veckan egentligen? Det är alltså årets bästa Europatipsomgång. Veckomgång, dubbel jackpot, ingen vinnare söndags. Så nu tänkte vi måste ju gå igenom den här kupongen ordentligt. Det är sant. Vad ska vi göra då? Vi ska släppa 13 stycken små avsnitt där vi går igenom hela kupongen. En match i taget. Analyserade och klara 13 rätt på en enkel rad troligtvis. Mm.